Hej och välkomna allihopa. Idag hade jag tänkt köra lite My Summer Car här på min kanal. Med Simon lite senare. För en gångs skull. Det var ett tag sedan jag var live, så... Ja, ni kan checka kompet Stream här, för inte var det så live här. Det var live på länge. Konstigt, det laggar så jävla mycket. Ja. Kan jag få öppna dörren? Jag ska länka. Här har ni min kompis live, han vill ha en del. Vill ni checka den? Jag vet att ni är kaffe med. Jag är just nu i början läggare, som vanligt. Snart. Jag är inne på spelet, men jag ska bara fixa den. Där den är nu, där. Safe, han ingenting när det är mörkt ute. Visst, jag ska den med mig. Vad ska jag göra? Jag ska starta traktorn. Vad sa du? Vad ska du göra? Starta traktorn. Jag har dragit för lite i gasen. Jag får se tidsvinner om ni hör lukar. Hur fan är han gasen? Jag ska vara stressad i spelet. Men jag har ingen mat. Vad törstig! Nu är törst på röv. Så, nu fick jag igång. Jag tror jag måste göra en ny, för jag mår jätteroligt i den här världen. Gör du? Ja, jag måste göra nya spritet. Hur många gånger har jag egentligen gjort en ny? Jag vet inte. Hur många gånger har inte jag gjort en ny? Det är för många gånger. Nu ska det såklart lagga i början. Ja. Jag heter Simon Pendrum. Varför inte någon roligt? Va? Jag måste vänta tills det blir ljus eller så startar jag traktorn. Traktorns lyse. Men snälla, sluta lagga. Och varför jag åker jättetidigt på morgonen är för att Philip Harry ska hinna öppna. Va? Bobo! Va? Ja, så jag kan lämna in bilen så jag kan ta hans bil.
Men kan jag få gå in traktorn eller? Vi har 30 plus här. Ute? Ja. Men tänd lyset. Jag ska först savea bären. Just det, var den här bilen jag skulle köra åt helvete. Ja. Men sluta lagga. Jävla bil, kan du sluta stå i vägen? Fy fan vad det gjorde ont att duscha. Va? Det gjorde ont i handleden under att duscha. Okej. Okay. Det är inte så kul. Men så ska jag bygga upp då? Nej. Nej, det tänker jag inte göra. Ska jag försöka få igång traktorn? Ja, tjena Maja lite på skriven. Fan. Vad är det? Har jag tagit verktyget eller? Saft. Varför ska det vara svårt? Save and quit. Åh, jag har snart slut snus. Nej. Måste jag snusa? Ja. Det är bättre för humöret. Va? Det är bättre för humöret. Ja, ska man sätta igång? Ska man dra i hand? I hand kort först? Ja. En, två, tre, fyra. Och så vrid igång. Ja. Och så, nu vet inte jag vart du växlar, prova G. Och så, visa det nere i hörnet att det står 1. Det ska stå low, eller 1 low. Vadå med Noah? Noah. Jag ska gå in på din live. Ja, jag mår bra Maja. Du ska komma bra. Mår du bra? Nej, mina snus. Wow.
Sluta gasa. Man gör inte det. Varför är varven så höga då? Ja, men släpp gasen. Släpp W. Jag håller inte in. Vad fan är varven så höga för? Väl här, men dra ner den då. Här, ja. Ja, det är det. Ja, då stängde jag traktorn. Okay. Nu är det igång. Men jag har lite ingång. Då tryckte du tre gånger. Vad fan går han upp i varv så mycket för? Jag har ingen aning. Men kan ni sluta lagga eller? Va? Vad sa du? Jag sa kan ni sluta lagga? Tryck skift då. Va? Tryck skift då. Händer ingenting. Kollar du vars det är? Park controls skift. Ja, ner på D. Vändra, ändra, handbrake. Vänta, handbrake. Nej, det var ingenting, ändra ingenting. Nej, bilen. Men dra med moppen och se om du kan starta lastbilen. För då kan du också hämta den där bilen. Ja, jag tror det. Jag vet på lastbilen att det är en ducka. Men det finns i färgen. Men jag vill inte ha handtrotten så hög. Men gas, helvete! Jag vet inte. Men jag kan ta med mig den här fyrmejseln vad det gör. Om den är hjälp. Ja, jag tar med mig den. Tack, jag kör. Vad har vi den nu då? Där kommer den.
Okej, jag kommer sluta live. Va?